Välkomna allihopa till vår presentation här om immersiva landskap kring världsarvet Grimeton. Och det är då vi tre, Cecilia, Johnny och Thomas, som har arbetat med det här tillsammans. Och vi har gjort det därför att vi har ett litet projekt kring immersivt berättande, och det här projektet är också en del av ett projekt som vi har i samverkan med Region Halland. Vi kan byta bild där, Johnny. Ja. Och här så ser vi just hur det ser ut innan man är runt världsarvet Grimeton, med tornen som står väldigt ståtligt i det här vackra landskapet. Så att ni alla vet hur det ser ut om ni inte har besökt platsen, som ligger en liten bit utanför Varberg i Halland. Och som jag nämnde så är den här aktiviteten då inramad i det här projektet Via Kub Halland. Och Via Kub står för visualisering och innovationsarenor inom kultur, utbildning och besöksnäring. Det är ett tvåårigt projekt, ett så kallat ERUF-projekt, Europeiska regionala utvecklingsfonden. Det startade våren 2020 och löper då på till nästa vår. Det sker samverkan mellan Region Halland och Högskolan i Halmstad där vi arbetar. Och målet är att 100 företag ska vara inne under ett år under den här perioden, och att det ska ge 10 nya tjänster. Det som är speciellt spännande för oss på högskolan är att det också ska knyta an till vissa utbildningar där, till exempel kandidatprogrammet kultur och samhällsutveckling och förskollärarutbildningen vid Högskolan i Halmstad. Och det vi kommer att tala om idag, det berör just kandidatprogrammet kultur och samhällsutveckling, där vi har arbetat med studenter på världsarvet Grimeton. Ja, Thomas? Ja. Grimeton är ju en radiostation som invigdes 1925. Och den placerades just i Grimeton på grund av läget, helt enkelt. Det finns inget naturligt hinder för radiovågorna att gå över Atlanten. Det här användes för att skicka telegram och så vidare till en liknande sändare i New York. Så att då liksom från Grimeton över till Atlanten så finns det inga större hinder som skulle kunna störa sändningarna. Då. Världsarv blev det 2004 efter ungefär ett tioårigt arbete. Jag menar att processen är bottom-up, det vill säga att initiativet till att försöka bevara världsarvet kommer från gräsrötterna. Det är inte en process som regeringen via kanske Riksantikvarieämbetet eller Naturvårdsverket har initierat, utan det kommer nerifrån därför att man såg ett värde i att bevara den här unika sändaren. Och i uppdraget som världsarv ingår framförallt bevarande arbetet förstås. Man ska bevara den här för evinnerlig tid till framtida generationer. Men det finns också en publik verksamhet. Och den publika verksamheten blir, beroende på vilken typ av världsarv man är, viktigare och viktigare. Jag kommer att ta upp den tråden lite senare då. Jag har skrivit en liten text om hur utvecklingen på Grimeton har gått utifrån ett destinationsutvecklingsperspektiv från 2012 till 2020. Och utgår man från Butlers modell för hur en destination utvecklas, så ser man att förr eller senare så kommer destinationen inför ett vägval. En stagnation kallar Butler det för. Där man måste välja antingen fortsätta som tidigare eller förändra sig för att inte riskera att helt gå under. Så att 2020 så kom Grimeton, eller stod Grimeton inför ett sådant val, och min slutsats är att man valde definitivt utveckling, att aktivt försöka förändra utbudet på
världsarvet. Upplevelseekonomin är ju fonden för detta förändringsarbete. Man började med 2017, tror jag, den stora vändpunkten. Då utvecklas man skriver en utvecklingsplan tillsammans med en extern aktör från Göteborg som då ska använda metoden storytelling. Man använder, utgår från buzzwords, har jag kallat det, från, som kommunikation, världsarv, teknik, historia. Det är de berättelserna som ska berättas. Och man har då ett perspektiv som inte bara är nuet, utan man går tillbaka historiskt. Man försöker också blicka in i framtiden. Vad kan denna teknik egentligen leda till? Det här är mitt försök att förklara utifrån Pine and Gilmore's, det är de som har skrivit boken The Experience Economy som utkom 1999 då, som är en jätteviktig bok när det gäller hur man tänker när man utvecklar destinationer. Jag menar att man, Grimeton från 2012 till 2020 har gått från passiv konsumtion till aktivt deltagande, det vill säga att man har gått från de passiva delarna, underhållning, estetik, till att bygga saker som går att göra, ta del av i fälten som är aktiva, det vill säga utbildning och eskapism. Och då har vi de här mellanformerna, framförallt edutainment och eduscapism, som är de här lådorna som man utgår ifrån och försöker liksom få människorna att inte bara passivt ta emot utan också aktivt delta för att förändra, medskapa, etc. Uppdraget då. Som Cecilia sa i början så fick vi ett uppdrag, eller våra studenter fick ett uppdrag från Grimeton som egentligen då gick ut på det här. Egentligen. Grimeton gav ett brief till våra studenter om att som bestod att utifrån tre punkter skapa en promenad som ligger i miljön utanför byggnaderna, sändartornen, sändarsalen och så vidare. Och de skulle utgå från tre punkter. Det mänskliga perspektivet, och det är för att våra studenter inte skulle konkurrera med de idéer som Grimeton själva arbetar utifrån och de idéer som Grimetons partners, framförallt en tysk firma från Berlin, arbetade med. Så det här skulle vara ett komplement då. Så det mänskliga perspektivet för att komplettera den tekniktunga utställningarna. Den kan utgå från barn, äldres, Grimeton-bors perspektiv. Det var lite valfritt. Men den ska framförallt ramas in via den halländska, eller förankras på platsen via den halländska dialekten då, så att det blir liksom det stora förankras i det lilla då. Det ska vara de här interaktiva upplevelsestationer ska skapas. De tänker Grimeton att de ska förstärka de stora berättelserna som berättas om världsarvet, tekniken, världsarvet, kommunikationen etc. etc. De här buzzwords som jag nämnde tidigare. Det ska vara en gratis upplevelse som kan upplevas av alla när som helst. Och det här är någonting som, om man tittar på kommentarer till exempel på TripAdvisor eller enkäter från besökare, så är det någonting som återkommer ständigt, att det finns ingenting. Missar man en guidad tur i sändarsalen eller torn och så vidare, så finns det inte så mycket annat att göra. Så det här är ett sätt att liksom vidga, låta besökarna komma oavsett tids, årstid och så vidare. Och så vidare. Någonting som lägger till sändarutställningen och så. Och högskolans uppdrag, eller våra studenters uppdrag, var också då utifrån lärandemål i kursen kulturproduktion, politik och ekonomi, som den här aktiviteten ingick i. Och det var just att skapa en immersiv upplevelse genom immersivt berättande och att göra det utifrån teoribildning som studenterna är bekanta med, bland annat Marie-Laure Ryan, som Johnny kommer att nämna strax,
och jobbar med de temporala, spatiala och de emotionella aspekterna av immersivt berättande. Och just den här att lyfta människornas perspektiv där vardagen för de här människorna är någonting som kommer lite längre ner i världsarvet Grimetons strategi. De utgår ifrån just att de att kommunicera att de är ett världsarv och att de jobbar mycket med teknik. Och just människorna så att säga kommer lite längre ner, så att där fick vi någonting som skulle komplettera deras vanliga utställningar. Och det var också med i den i kravspecen så att säga. Ja. Jo, så ingår ju det här projektet i ett större sammanhang. Som sagt, dels har vi forskning om immersivt berättande som vi tre har initierat. Och dels har vi programmet som studenterna läser som är kultur- och samhällsutveckling med kulturstudier som huvudområde. Och man kan väl säga att vi arbetar på liknande vis i forskning och i utbildning, att vi hämtar från våra olika discipliner för att belysa olika företeelser på ett tvärvetenskapligt sätt. Och det innebär ju, vi arbetar ju då naturligtvis interdisciplinärt, men samlas också kring ett antal olika teoretiska perspektiv som å ena sidan vägleder forskningen och å andra sidan introduceras i utbildningen efterhand. Så vi har, som Cecilia nyss nämnde, immersivt berättande och spatialt berättande som inspirerat av Mary Law Ryan, där vi kan titta på narratologiska perspektiv i olika medier. Vi har teorier om den mänskliga erfarenheten av rum och plats och hur man skapar plats ur rum som en del av människors meningsskapande enligt fenomenologisk teori, exempelvis i Fu Tuan. Och vi har kulturstudier som berör rum som dels verkliga, dels imaginära och dels för det tredje verkliga och imaginära samtidigt. I första hand inspirerat av Edward Soja. Men många av de här trådarna har vi väl sett samlas inom begreppet geokritik som är utvecklat av Robert Talley och Bertrand Westphal. Kanske synnerhet Talley som vi utgår ifrån. Det handlar om hur rum och plats konstrueras och representeras med hjälp av berättande. Nu tittar de framförallt på litteraturvetenskap, men det är lätt att överföra det till andra berättande medier också. Och geokritiken visar sig väl vara ett bra sätt att förena narratologin med de här spatiala, temporala och emotionella aspekterna som vi ville lyfta fram. Så forskningen handlar väl en hel del om att på ett teoretiskt plan försöka förena geokritiken med teorin om immersion. Och jag ska kanske säga då att när vi just tittar på det här studentprojektet, så har de introducerats till huvudsakligen immersivt berättande med Mary Law Ryan och design som storytelling och så vidare vid sidan av upplevelseekonomin som Thomas talade om. Så det är det de försöker få ihop. Så om vi bara går över till prototypen då. Det är alltså en grupp studenter som enligt uppdraget har utformat en prototyp inom ramen för en viss kurs, kulturproduktion, politik och ekonomi, som de presenterade hösten 2020. Det är alltså en examinerande uppgift. Och presentationen går ut på ett bildspel där vi ser kommentarer från studenterna. De förklarar sig och de har också exempel på sina ska man säga, ljudaktiviteter. Då. Och vid den här presentationen, som det står, så fanns också representanter för Grimeton och regionen närvarande. Så vi går över till att titta på några exempel från studenternas bildspel. Ja, här ser vi då en slags översiktsbild av hur studenterna har tänkt en del eller vissa delar av den här promenaden som skulle ges. Vi kan zooma in på vissa saker, till exempel bänken som finns i högra delen av bilden. Alltså det är det som ser ut som ett streck och tre punkter där. Precis. Och det är för att
studenterna har tänkt sig en bänk som ska visualisera en morskod. Och ni ser också benen är som utformade som tornen. Så det här är ett lite lekfullt sätt att arbeta med materialitet. Man liksom materialiserar morskoden så att man kan känna på den. Man kan sitta på signalen. Liksom. Alltså man för ju till ett taktilt inslag också här. Vi jobbar mycket med de olika sinnenas betydelse för hur man skapar immersion. Ja, här har vi då en bild som visar på hur studenterna arbetade med auditiv gestaltning. Kanske ska säga innan vi går vidare här att en väldigt, väldigt viktig del av hela det här projektet och, om ni, och speciellt om ni tänker på den här inledande bilden på de vackra tornen, det är att just skapa, alltså det här är ju en plats som är vald, som Thomas sa, för att man ska kunna kommunicera över havet, vilket innebär att det är ett oerhört platt landskap. Och man kan ju säga att i platta landskap så finns det kanske inga historier. Det händer, alltså allt som är väldigt platt kan vara liksom ingenting på sätt och vis, även om det är väldigt vackert. Och då har man de här tornen då som går vertikalt, så de nästan liksom växer upp ur marken. Och det, utmaningen är att skapa berättelser just, alltså man skapar rum i det här stora rummet. Och det är det som den här promenaden går ut på, att man ska kunna gå in i promenaden från olika håll. Och just den här delen då handlar om en ljudupplevelse från andra världskriget, och man kan säga att den kopplar väldigt väl an till den design som de har på Grimeton. De arbetar väldigt mycket med ljud. Man har den stora sändarhallen som är otroligt vacker rent vad det gäller de stora maskinerna som är där i svart och mässing, men, och som är tysta när man går på besök så där, men de kan ju också låta väldigt mycket när man sätter igång dem. I stationsbyggnaden har man en ny fin utställning, och det första man möts där när man kommer in, det är ljudet utav morse signaler som sänds samtidigt som det kommer upp på en skärm. Så att man kan säga att det kopplar an eller knyter an väldigt tydligt till det som Grimeton redan gör. Men våra studenter har tagit den här utmaningen att samtidigt utifrån Pine & Gilmores upplevelseekonomi skapa det estetiska, det här att man bara är i någonting. Och det är det som är, så att säga, det minsta gemensamma nämnaren för hela projektet här. Men just här då så har de använt sig av en ljudinstallation, och kanske Johnny, vi ska spela upp den så att vi får... Hinner vi? Jag vet inte, ska vi kan... Vi kan ta en liten snutt bara så ni hör precis. Jag tänker att eftersom vi har sista inslaget har utgått så kan ni tala färdigt, men annars har ni någon minut kvar, men känner ingen stress. Vi breder ut en liten aning. Jag kör. Ljudet på radiosändningen ska låta som en gammal radio, så att upplevelsen ger en immersivitet av att meddelandet skickades för länge sedan. Sinnen som aktiveras är främst hörseln genom att man lyssnar på berättelsen, men även synen och känslan, eftersom man behöver styra in frekvensen för att hitta sitt språk, eller till och med att man skulle behöva hitta själva radiosändningen. Och det estetiska då, eftersom vi har liksom avbildat en radio. Här kommer meddelandet som vi hade tänkt skulle kunna spelas på denna. Den 21 maj 1940. Folket i Grimeton är oroliga under dessa krigstider. Två skyddsrum har byggts i anslutning till radiobyn. Samt ett här vid stationen och ett i en skogsdunge strax utanför stationsområdet. Stationsbyggnaderna har målats med maskerande färg. Vägar och gångar har täckts med gräs. Utomstående behöver tillstånd för att komma in på området, som är övervakat dygnet runt av landstormsgubbar. Ett tåg på väg till Norge stannade igår till vid tågstationen inne i Varberg. Några tyskar ville ut på perrongen för att sträcka på benen, men avråddes detta med ett varningsskott. Ja, tillbaka till bildspelet då. Det som är lite spännande med just det här valet som studenterna gjorde, det var att normalt sett när man jobbar med immersiv teknik så
vill man utplåna så att säga tekniken, att den inte ska synas eller höras. Men här har de arbetat precis tvärtom, att de har skapat en immersiv upplevelse av att, att ljudet så att säga är lite brusigt och stör lite grann. Och det är då ju givetvis för att skapa den här temporala effekten av att man förflyttas bakåt i tiden. Ja, vi kan kanske fortsätta, Johnny. Så att, ja. En annan station är då både visuell och auditiv. Här har vi AR-teknik som har använts. Studenterna valde just AR på grund av det, den här specifika platsen, om man vill använda potentialen i landskapet. Uppdraget var ju då att de skulle lyfta människornas vardag och skapa berättelser utav det, och de gick till olika källor som finns kring det här och arbetade sedan med uppgiften som kreativt skrivande och har då tre berättelser som ni ser här. Och rent när det gäller den temporala effekten så valde man då visuellt att jobba i svart, vitt. Men sedan så ville man också skapa som ett komplement, eller man kan använda dem tillsammans eller var för sig, också en auditiv upplevelse. Då arbetade de studenterna med språkligt genom att försöka återskapa det sätt man talade på vid den tiden. Alltså man tog in gamla uttryck och så vidare. Så att visuellt och auditivt jobbade man på olika sätt. Och då kan man lyssna eller bara titta eller göra både och, så att säga. Man kan, ja. Så att, Ja, av de här tre temana vi diskuterade lyfte förut, så är det här ett sätt att visa på det visuella framför allt. Det här är en 360-kamera som då sitter på toppen av, eller är tänkt att sitta på toppen av en av tornen, som man då kan styra utifrån den här kameran som sitter på i marknivå. Och den är då VR-teknik, så att man, det är som att ta på sig en mask. Man kan då rikta kameran mot vissa platser på runt omkring Grimeton och sen då få en ovanifrån bild på detta då. Och det tycker jag är lite fiffigt, för då har studenterna tänkt sig den här skillnaden mellan ska vi säga map, karta och tour, alltså någon slags guidad tur. Alltså map, det får man genom att vi har ett ovanifrån perspektiv. Vi ser allting, vi ser helheten. Och sen, som man då inte ser när vi går på marken, för då är det liksom, då har vi inte den här överblicken. Kameran då kan styras via, alltså kameran i tornen styrs via den här kameran på marken, eller kikaren snarare. Och vi kan då zooma in på olika platser som vi väljer att se. Och jag tänker att Cecilia var inne på det stora rummet, alltså miljön, blir ju hanterbart på det här sättet. Alltså kartan går att hantera genom att vi kan zooma in och titta på radiobyn, vi kan titta på sändarsalen, vi kan titta på andra saker. Alltså vi får en samverkan med landskapet och då gör man det via VR-teknik. Vi har ju sagt tidigare att studenterna var lite så här tveksamma till VR-tekniken. Därför att den är lite bökig och svår. Vi kommer till det senare. Men här, det är risk att man tappar bort verkligheten. Här AR är på ett annat sätt mer integrerad i vad nu verkligheten är. Landskapet i sig då. Så att den här är en jättespännande sak. Alltså. Man styr kikaren och så styr man kameran i toppen på masten som då kan zooma in. Ja, en jättespännande idé. Ja, jag har lite översiktlig bild över slutsatser. Vi kanske inte behöver läsa igenom alltihop. Ska vi göra några nedslag? Se punkten av det spatiala. Ja, vi har väl redan varit inne på det översta där. Just att vi skapar rum i rummet. Och när det gäller det temporala så har vi också varit inne på det. Det man möjligtvis skulle kunna
lyfta fram är en svårighet när det gäller att jobba med att skriva texter, att ta fram, att hitta precis den här rätta balansen mellan att återskapa det gamla sättet att tala, att hitta liksom det gränssnittet. För det är ju väldigt, väldigt känsligt just auditivt om man hamnar något lite fel där. Så att det där var en utmaning att gestalta det också. Nu var ju det här bara en prototyp. Projektet går ut på att vi får bara jobba med prototyper för att det ska sedan utvecklas på andra sätt inom projektet. Så att det var väl en utmaning kan man säga i det hela. Annars kanske vi har täckt det mesta här. Ja. Det är väl också det här med att AR väljer dem, lite de resonerar kring det, att de väljer gärna AR istället för VR just för att behålla kontakten med den fysiska miljön, som en rent virtuell miljö skulle ta en bort från den verkliga miljön, utan de vill istället ha den dubbla effekten för att ge en större helhet. Jag tänker, för att vi inte ska dra över allt för mycket, så kanske vi kan börja runda av lite grann. Ja. Det är spännande. Härmed avrundat. Precis. Ja. Jag tror att det är avrundat. Tack så mycket för att vi fick lite extra tid. Ja, tack för att ni lyssnade.